Men sådär. Ja, Conny. God middag på oss. God morgon, god morgon. Ja, precis. Vi vaknade ju då med. Ja, vi gjorde ju det. Mm. Och sen blir det bara bättre och bättre. Sen blir det bara bättre och bättre. Mm. Händelserikt. Det får man lov att säga då. Mm. Får man säga. Tycker jag. Mm. Den här veckan har varit och den är mindre än nästa. Mm. Så är det faktiskt. Så är... Den har varit och den är. Ja. Mm. Ja, det känns lite speciellt alltså. Det måste jag säga. Jag ska åka och skjuta kanon imorgon förresten, ska jag reta dig med. Ja, det var faktiskt, det hade du inte behövt tala om. Själv ska jag åka till Svehemmor och tycka det finns inga kanoner. Du får ha det så kanonkul ändå. Ja. Jag ska jobba på lördagen och ta med mig grejerna och fly fältet i fåglar. Ja, det ser man. Mm. Ja, vad har man att säga i stort då? Så här, ingressvis. Ja, det är det. Du kan inte bara sätta mig på sån hal is helt oförberett. Det brukar du ta. Jaha, ja. Du har skämt bort mig, det är bara fortsätt. Ja, okej, jag kan göra det då. Jag tycker ändå, jag får ihop en viss konvergens. Alltså, jag tycker att kungahusen till exempel, räden mot Nasdaq. OMX, ja. Jag tycker det känns... Ja, det kan ha med IRS och SEC att göra. Mm. Ja, och sen har vi ju det där med vad Gardell sa om vad som var mäktigast i Sverige då. Först och främst familjen Wallenberg och sen då amerikanska statsförvaltningen på något vis. Jag vet inte specifikt vilka han menar, men det kanske... Ja, jag tror det klargjordes lite. Var det på Investors... Eller vad var det, investeringsdagarna i Västra? Det var någon sån... Jag tror det var årsstämman faktiskt. Årsstämman kanske det var, ja. Ja, som de dessutom då fick flytta. Uh-huh. För första gången någonsin så var de ju på Kina-teatern. Ja, så där, ja. Vad sa han där? Han sa, jag kan inte citera ordagrant, men det något i stil med att jänkarna har alltså satt ihop en juridisk apparat som gör att de kan kontrollera alla som handlar med dollar. Ganska så rakt så. När han sa då, nu ska jag vara jävlig igen alltså, men är det ett bevis då när han säger det? Eller är det bara en utsaga? Det är bara en utsaga faktiskt. Det är det, ja. Precis. Ja. Det är det faktiskt. Man kanske är relativt nära verkligheten ändå, kanske. Är det någon som borde ha lite koll på de där sakerna så är det väl Jakob? Ja, han har i alla fall en firma som heter Ericsson. Ja, bland annat. Och i så mått måste han väl ändå känna till den företeelsen, känns det som. Det känns så, det känns så. Det vore väldigt märkligt om han inte gjorde det faktiskt. Mm. Det kan jag nog säga. Mm. Ja, och med det så skriver vi den 15 september 2023. Det är sista vardagen den här veckan och det är dags för ett fredagsmys. Ja. Mm. Ja. Vad innebär det där egentligen, tror du? Det som Jakob sa. Mm. Det innebär att det är kört för den djupa staten. Mm. Det är inte det enda konstiga som har hänt, tycker jag. Som man ändå kan väva in i det här. Alltså. Jag tror Renewcell, alltså gamla Ortis SCA-fabriken. Alltså. Ja. De har ju tillsatt en vd där. Mm-hmm. Men han har ju hamnat i blåsväder nu direkt här. Då, och egentligen är ingen som fattar varför han hamnade där. Fast man kan ju undra om han inte hamnade där, för han skulle hamna där. Faktiskt. Så skulle det kunna vara. Mm. Uh-huh. Han har gjort en massa investeringar hit och dit. I internationella sammanhang också. Mm.
Renews eller största aktieägaren heter Hennes & Mauritz. Det gör de ju. Det gör de. Och vet du vad som är så konstigt? Att Sundsvalls kommun har skrivit ett hemligt avtal med kineserna. Kan kommunen göra så bara? Och så, i sådana här tider, när det kommer nya sådana här grejer också. Jag vet inte, kanske de kanske har sikte på någonting längre fram. Eller är det bara kortsiktigt? Vi hade ingen bättre för oss, så vi gjorde så här. De har varit kortsiktiga sedan mitten på 80-talet. Så kan man i och för sig uttrycka saken. Så kan man också uttrycka saken. Ja. Cornelia bad mig poängtera att Swedish Kings of Cyber War finns översatt på svenska nu och även intalat på band, eller inspelat på band skulle man ju säga i våran ålder, men det är det väl inte. Kommer du ihåg det, kassettbandspelaren? Ja, ska jag väl. Hade du många kassettband? Du, när jag seglade i sjö så hade jag en sjömanssäck som var full med kläder. Sen hade jag en resväska som var full med kassettband. Jag hade kassettband, det kan du göra fram att jag hade. Ja. Det är det. Ja. Varför är jag inte förvånad? Varför är jag inte förvånad? Men det är inte sagt att jag hade en resväska, men jag hade ett försvarligt antal hade jag, det är helt säkert alltså. Nej, fan, det är standard från resa. Dubbla lager med kassettband. Jag vägde fan ett par kilo. Men det var med musik. Vad fan, det var lite glamour. Så kan det gå. För det var hårda tider då. Ja, det börjar ju så med Leonards här. Men först tycker jag vi ska tacka för allt ni gör. Och ni märker ju det här i de här tiderna nu. Det bryts och det stöts och det blöts och det som gäller i de här sammanhangen, det är ju som alltid då alltså. Det gäller att ha en problemformulering att luta sig mot i det här. Det gör ju inget om den är grundad på faktiska omständigheter. Nej, men lite så va. Ja, det underlättar betydligt. Och man dessutom har då tre punkter att stå på, så står man ju lite stadigare om man bara står på lina. Det gör man ju alltså. Så är det. Så man kan väl någonstans också säga att det är bra om man har det här med den geopolitiska utvecklingen historiskt sett, och det är bra om man har det här med monetärmekaniken på grund av ekonomins styrning över utvecklingen i geopolitiken, och det är bra om man har det här med emotionell självförståelse. Väl förstår man sina egna känslor och hur förhåller man sig till de här känslorna? Är de omöjliga att ifrågasätta, eller är det liksom någonting som förändras? Det tycker man samma sak när man är 3 år som man är 33 år kanske. Jag vet inte, det är lite olika där kanske. Men man, någonstans kan man rent rationellt så att säga föra eller leda i bevis, kan jag säga, att det förmodligen inte är så att man inte utvecklas någonting alls efter man är 3 år, låt säga. Så där alltså. Ja. Och någonstans på längs vägen så, vad ska man säga, där kan man ju börja observera sig själv mer medvetet. Och fram till 5 år, då är det rätt mycket ego. Gasen i botten och skjuttar rätt ut. Självbilden är lite som den är då. Alltså. Man är liksom universums medelpunkt. Man är universums härskare. Ja, medelpunkt alltså, i alla fall. Mer sällan härskare, men mer ofta centrum alltså. Centrum. Allt snövar runt mig. Ja, så är det ju. Ja, men som sagt, vi skulle tacka i det här. Och det som är så fint att se nu, det är att ni faktiskt, det är klart att det är många rusar, men sen efterhand så inser man någonstans att, ja men vänta här nu alltså. Är det här verkligen rimligt? Och naturligtvis finns det ju individer som tycker att det är högst rimligt att ta språket i sitt nominella värde utan att på minsta vis koppla in språkvårdens roll i
kontrollen över individen. Och det tror jag är lite olyckligt faktiskt. Ja, och hyfsat jävla vanligt. Mm. Ja. Men det ska jag säga också, det här gör ni fantastiskt bra när ni nyanserar er i den delen. Mm. Det är helt otroligt roligt att se. Och sen ska jag då säga till Ekholmskan, som jag sa igår, det är ett märkligt namn det där. Jag blir lite misstänksam så här. Nej, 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 sa hon då. Förskräckt och himlade med ögonen. Ingen brygga där inte alltså. Nej, men det största av tack för gåvor på Swish och Patreon, för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hakar på telegramtjänsten. Den engagemanget och tiden som läggs alltså. Och det behövs ju nu alltså. Det är liksom ingen diskussion. Och sen är det ju så här, man kan lite fräckt då säga alla ska med, och det är sant så. Men man kan göra ett kommatecken där och lägga till lite grann efter bästa förmåga, kan man säga. Så är det också. Det är de här 3% som drar med sig 17% som drar med sig resterande 80%. Sådär. Och det här är inte liksom... Det är lite kommunisten nästan. Var och en efter förmåga. Till... ja. Men han var väl välbetald också då, han Marx, vad jag förstått, tillsammans med den här militärstrategen Engels. Gick längre större ekonomiskt nu på dem. Nej, det gjorde väl inte det. Och det var ju London Communist League där. Och där fanns ju Cecil Rhodes och de här. Så det var ju liksom ett snyggt gäng som grundade det där helt enkelt. Ja, materiellt välbeställda kan man säga. Inga kolonialväldesfasoner där inte. Nej. Det var ren och skär altruism. Mm. Och ätteläggen från den så att säga ursprunget till den här vad ska man säga, klimatpsykosen som infördes på planeten. Hon är åtalad igen alltså. Det är ju konstigt. Hon har åtalats för ohörsamhet mot ordningsmakten efter att ha deltagit i en klimataktion tidigare i år. Och åklagaren hävdar då att demonstrationen saknade tillstånd. Och den medförde att biltrafiken blockerades. Kvinnan vägrade att lyda polisens befallning och lämna platsen. Brottsrubriceringen är därför ohörsamhet mot ordningsmakten, säger extraåklagare Isabelle Ekberg i ett pressmeddelande. Och det är andra gången som Greta på kort tid nu åtalas. I somras åtalas hon och dömdes för ohörsamhet. Och jag vet inte, vad ska man tycka om det där? Om kurdiska räven hade begått ohörsamhet, så är jag övertygad om befolkningen skulle tycka någonting. Det är inte riktigt säkert att de tycker samma sak om Greta. Möjligt, ja. Men inte lika inför lagen där inte. Nej. Man vet ju aldrig liksom. Det verkar vara ett globalt fenomen det där med lika inför lagen. Ja, faktiskt. Och det svenska rättssystemet, det verkar ju precis som Robert O'Brien uttryckte saken, det verkar ju vara någonting värt att fundera på helt enkelt. Det handlar om det helt enkelt. Det luktar som det är. Skönt. Det verkar på något vis som att det är ska vi... designat för att upprätthålla något som inte är till allmänhetens goda. Och kanske till och med på ett sätt som gör att det får internationella effekter som kanske inte är önskvärda för alla länder som är utsatta för det. Jag tror att det kan vara så. Det är inte omöjligt när du säger det. Faktiskt. Ja. Tanken har aldrig slagit med så, men fan när du säger det. Ja. Och det verkar som sagt, det här med ansvaret då, och det är ju lite konstigt det där att man då i slutet av augusti kunde Dagens PS rapportera att de batteritillverkare Northvolt misstänktes ha låtit 12 utländska personer arbeta hos företaget utan tillstånd. Och där upptäcktes hösten 21 då. Och tidigare åtalades en person på företaget som hade ansvar för personal- och anställningsfrågor för brott mot utlänningslagen. De anställda nekade till brott och förnekade kännedom om att det skulle finnas personer på företaget som saknade arbetstillstånd. Northvolt i sin tur hävdade att dessa personer inte hade varit anställda på företaget alls.
Åklagaren yrkade då på att företaget skulle betala en särskild avgift på 600 000 kronor. Batteritillverkaren har under rättegången påpekat att det fanns 698 unika företag och 4289 unika individer på plats vid fabriksbygget under den månad när inspektionen gjordes. Och nu kommer alltså domen och Skellefteå tingsrätt fria företaget från att betala en avgift. Även den brottsmisstänkte chefen frias från alla anklagelser. Är det där riktigt bra alltså? Frågan perspektiv naturligtvis, men nej, ur mitt perspektiv så är det inte det. Nej, det verkar inte riktigt rimligt. De här företagen, alltså ska de som juridiska personer, det är ju egentligen bara som att de blir ju straffrättsliga målvakter helt enkelt. Ja, det är svårt att slänga dem i fängelse alltså. Skitsvårt. Eller ja, du kan ta en företagsskylt och kasta in den i en cell, men ja. Mycket effekt i. Och andra sidan fördel med det är inte så mycket, det är inte så mycket omkostnad att vara vakt. Nej, men så är det ju. Det behöver inte mat heller. Alltså. Lite färg kanske om den börjar flagna. Mm. Ja, möjligt. Det får man någon rostskydd. Bara. Nej, det är så jävla dumt. Så det är... Ja. Men vi är väl inne i den fasen här nu, utvecklingen som jag vill ha påstått, där nu ges det ammunition helt enkelt, argument för oss foliehattar och konspirationsteoretiker som är oss till hjälp här nu när de andra börjar klicka ner. Det är väl det som... Ja. Och när Lukashenko och Vladimir Putin har möte, ja, det är lite speciellt. Talar om hockey och kor. Nej, jo, men det vet man ju inte. Det är lite hockey kanske man pratar. Putin gillade hockey, va? Ja. Jag vet inte om Putin gillar kor, men Lukashenko gillar kor. Ja, det gör Lukashenko. Ja, ja. Precis alltså. Ja, de är, går nog in större nöd på det här moraliska perspektivet, även om vissa delar av den svenska prostitutionen av någon anledning som inte riktigt kommer på vad det kan vara. Bara vissa att de delar? Är, ja, precis. Inte alla delar alltså, utan det är bara vissa delar av den svenska prostitutionen. Ja. Du är för snäll, är du? Ja, men... Nu ska jag vara snäll, ännu mer snäll. Och det måste jag säga. Alltså, man kan ju inte annat än att bli lite tårögd och rörd. Alltså, eller, ja, man blir lite ledsen. Tårögd blir man lite. Erna Solberg alltså. Makens aktieköp gjorde henne jävlig alltså. Aj. Norges tidigare statsminister Erna Solberg var jävig i flera beslut hon fattade under sin tid som regeringschef utan att veta om det själv alltså. Detta på grund av maken Sindre Finnes aktiehandel alltså. Detta berättade Solberg själv på en pressträff på fredagen. Hon gick alltså ut och sa det här alltså. Ja, bra, för nyligen avslöjade sajten E24 att Finnes gjort flera affärer på börsen. Och trots att han lovat regeringskansliet att dra ner på aktiehandeln när hustrun tillträdde. Solberg har... Skriftligt på det. Ja, man kan ju undra. Solberg har nu bett maken att göra en lista som visar att han gjorde över 3500 aktieaffärer. Knappt något alltså. Ja, men det var under lång tid. Ja, visst. När hon var statsminister mellan 2003 till 2021 alltså. Det är liksom en 18 år där ungefär. Ja, listan visar att Sindre inte hade varit ärligt mot mig. När han... 8 år. Vad sa du inte? 2021? Nej, jo, 2013. Ja, förlåt alltså. 2003 läste jag. Ja. Listan visar att Sindre inte har varit ärlig mot mig när jag var statsminister. Ett brott mot tilltron i vårt äktenskap. Nu är inte jag säker på att de rättsliga påföljderna och det är avsevärda, men det är möjligt i norsk rätt att det är så. Alltså. Nu, jag kan inte det helt enkelt. Nej, jag är dålig. Det gör ont i mig att vara så hård mot Sindre som jag är idag, sa en tårögd Solberg under kämpa, Solberg! Kämpa! För fan, jag tror på dig. Kämpa.
Men det är också så, det är så. Ja, jag vet inte fan. Han gjorde allt, alltså. Så här då. Han gjorde över 3500 aktieaffärer någon gång statsminister på 8 år alltså. Ja. För att vi ska räkna lite lättare och snabbare så att det var 10 år. I så fall är det 350 aktieaffärer om året. Det är fan en om dagen. Ja, men då undrar man, då, undrar man, ja, men, hade gjort att man inte hade lovat låta bli. Ja. Och, nej, det men det är lite konstigt det här alltså. De här aktiehandeln, det konstigt, kan väl ändå inte vara... Ja. Det enda som är konstigt är att norrmän är stora att upp och bara vrålar liksom. Vad fan är det här för jävla spektaker? Ja, alltså, jag vet inte. Du får ju Nancy Pelosi och Paul Pelosi att framstå som rena korgossarna. Bara rycker ögat på mig så här. Du vet, kommer så, när kommer så i Hyklosso i Rosa Pantern liksom. Ja, ja. Ja, som sagt, det här med ögonen är ett problem i de här tiderna. Det är svårt att det inte rycker i ögonen och att man... Det är inte alltid lätt att hålla masken. Nej. Jag tycker Erna... Det är inte alltid det behövs här. Ja, men Erna är ju tapper alltså. Ja. Ja. Igen. Jag tror att hon ligger sämre till än vad han, kungen av FN då, gör alltså. Ja, nej, jag menar NATO förstås. Ja, Stoltenberg. Ja. Det kan jag fan tänka mig att hon ligger sen för att det är vad han gör. Ja, det tror jag faktiskt. Det tror jag. Mm. Det är inte omöjligt. Ja, och så kommer så här konstiga grejer, förstår du, Conny, idag. Det var jättekonstigt. Och det här är mycket intressant alltså. Jag tror det handlar om Sovjetunionen och planekonomin. Ja, nej, men bidrar forskare. Det handlar om... DN Debatt är det alltså. Professorer i ekonomi gör inte skäl för sin lön. Ja, det beror ju på ur vems perspektiv alltså. Det där är absolut en perspektivfråga. Ja, men det tror jag. I högsta grad. Och om man blir expert, som... blir man expert på valutaregimen och en ivrig förespråkare för den, då kan man nog anses göra skäl för sin lön. Ja, det tror jag. På Handelshögskolan, det tror jag. Men frågan är hur det står i relation till samhällets uppfattning om vad som är det allmännas bästa. Ja, det är ju det, så fort du börjar dra in det där, då sker det sig liksom. Ja, men det verkar ju göra det. Ja, varenda jävla gång. Märkligt, vad fan är det? Och här kommer såna här konstiga frågor som att bidrar forskare, ja, med viktig kunskap? Få förneka värdet av forskning rent generellt, men fördelningen mellan medel för forskning och för exempelvis sjukvård, skola, socialtjänst, äldreomsorg och polis är inte självklart. Vad får man egentligen för pengarna, frågade DN-kolumnisten Hanne Kjöller i sin bok Kris i forskningsfrågan. Många forskare... Ja. Va? Populär fråga det där. Ja, vad får många... man för pengar? Vad fan, ja, får man för pengar? Många forskare tänker i liknande banor. Men det finns ju ett svar på den frågan. Vad fan får du för pengarna? Vad får du för pengarna? Du får en räntekostnad som leder till skuldmättnad. Det är vad du får. Mm. Det är vad man får. Men det är inga bottom line alltså. Kanske kan det just vara ett av de här problemen med just den här frågan. Man vet aldrig. Det är fan svåra saker det här. Man får fundera på det. Ja, det kanske inte, alltså, för egentligen är det precis som det här med antingen finns den djupa staten eller så finns den inte. Och det här är liksom lite samma rudimentära logik. Alltså, man kan säga så här, antingen kan det här systemet bli skuldmättat eller också kan det inte det. Och då kan man få en liten hint av mig så här på fredagen, för jag är på gott humör alltså. Och då kan man säga så här, kan ett betalningsmedel ha exakt hur hög belastning som helst finansiellt utan att det påverkar dess roll i realekonomin? Ja, alltså när betalningsmedel kostar mer än sitt eget nominella värde, då är det fan kört så det bara räcker att bli över. Men allt detta sagt, alla som tittar på detta är ju medvetna om det här förmodligen. Ja, två delaspekter på det här, komplexa och svårbedömda tema som jag kanske
efter det här resonemanget går, kan tycka kanske inte helt omöjligt att utröna i alla fall, just i det här ekonomiska sammanhanget i vårt fall. Det är om forskare har inflytande inom forskarsamhället, om de lyckas kommunicera resultatet till en större publik, alltså till allmänheten med andra ord. Särskilt för professorer inom samhällsvetenskap bör man ställa höga krav på det sistnämnda. Och där är det ju verkligen så här, professorer i ekonomi, de har ju varit föredömliga alltså på att hålla fram riskerna, eller inga risker, det är det ju inte, utan den ovillkorliga konsekvensen att ha enskilt kontrollerad räntebelastad skuld som allmänt betalningsmedel. Det har man ju, de har ju verkligen, ja, skrikit lungorna ur sig. Ja, det är det enda de pratar om. Ja, det är det. Ja. Eller som Lars Jonung uttryckte sig till mig en gång, ja, någonstans en bit före 2010 eller sådär kanske, på Almedalen i Gotland. Ja, ja, det är ju rätt som du säger, men vi vet ju inte vad vi ska göra. Nej, ja, det är ju så. Mm. Ja. Nej, det är, och eftersom du vet, ja, det, så håller du käften, mm, och bara liksom krumpar. Men man kan väl säga så här, att en sak tyckte jag i alla fall var rätt given, att man, om det är det som är problemet, det här med enskilt kontrollerad räntebelastad skuld, så kanske man ska börja där och säga, vi ska inte ha enskilt kontrollerad räntebelastad skuld som allmänt betalningsmedel. Mm. Mm. Men det var väl problemet för Jonung kanske, att han var väl kanske någon mån finansierad av de här enskilda intressena. Han var ju trots allt ekonom. Och ja, när man kommer till den här slutsatsen nu, blir det här resonemanget, så konstigt, man tänkte hur gott de skrattade, alla de här, åt idioterna på andra sidan Östersjön med sin planekonomi. Vilka jävla dårar alltså, vilka jävla blockmongon alltså. Hur kunde de vara så helvetes jävla dumma i huvudet liksom? Ja, hur kunde man? Och där tycker jag liksom, jag tycker jag skulle fylla på med en målande analogi där från sjöhavet till exempel. Inte när du sjörövade då, eller smugglade sprit, utan du ska ta någonting i stil med vad du upplevde när du var på, ja, hamnbesök i forna öststater helt enkelt på den tiden. Och det där med, när du var på man besök, upplevde det. Ja, att det här med vad vi uppfattar var i Sverige och vad de uppfattar där och så vidare. Så vet jag påminner mig i alla fall, så tyckte du att de var lite på det klara med att de var bedragna av sin regering. Så är det. Ja. Så är det. Det visste de. Det visste jag. Jag var inte på det klara med det. Så vem var mest lurad? Mm. De hade det grått och sketigt och tråkigt och var fulla för jämna. Mm. Men de visste i alla fall. Ja. Oh. Jag sprang efter en färgad dröm liksom. Ja, visst alltså. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Ja, så mycket för den färgglödheten med andra ord alltså. Det var både grått och tråkigt, men det var färgglatt inomhus i alla fall. Eller, ja, säga, det var det ju också. Inombords ska jag säga, för att hålla mig till skötärmer. Ja, men det var ju så här också, till exempel Polen, Östtyskland, så här gick i land på. Naturligtvis så växlade du svart, en hundralapp. Växlarna svart, då hade du fan med träpengar så du kunde bjuda hela natten. Sen gav du en svensk tia till en taxichaufför. Han körde där ta med fan hela natten. Han stod och väntade liksom. Det var inga... Och sen fick man aldrig, du fick ju inte ta med dig deras träpengar ut i landet. De var ju tvungna att lämna tillbaks. Mm. Så ja, man hade ju en hel del sådana. Du fick ju taxichaufför det också naturligtvis. Mm. Hela skallen full med skumpa och grejer. Mm. Ja, det var roligt, men det var... Ja. Ja. Jag var så ung. Sannolikheten att samhället får något för de här pengarna som man lägger på forskning då är rimligt stor i de fall där forskare har framgång inom forskarvärlden och har budskap av intresse för och når en bredare allmänhet. Om inte, är det tveksamt om man kan rättfärdiga tilldelade medel. Det var väl konstigt. Ja. Jättekonstigt. Ja. Jag vet inte, jag tror inte det är så jävla mycket forskning, utan ekonomi. Någon forskning. Ja. Vi publicerar i dagarna en studie där vi undersöker ekonomiprofessorers vetenskapliga genomslag och deras deltagande i forskningskommunikation. Alltså, du må ju tycka, eller alla här nu, du må ju tycka att jag är lite konspiratoriskt lagd, men jag är ju härförare, så jag tar det på mina axlar helt enkelt.
Och ja, jag vet, jag kan inte värja mig från det här att de skrattar så gott åt planekonomiprofessorerna. Mm. Mm. Ja, och för nu kommer det så här i Dagens Nyheter också som, ja, det föreligger en slående avsaknad av kvalificerat deltagande hos majoriteten av professorerna. Vad konstigt. Inte fan, de håller käften nu. Ja, jo. Jag har varit ekonomiprofessor. Ja. Ja. Just nu hade jag sagt så lite som när, när det gäller genomslag så finner vi stor variation mellan olika institutioner och närmast extrem sådan i fråga om personer. Ett exempel är att 10% då av professorerna står för hälften av det vetenskapliga genomslaget, indikerat av citeringar då av forskarsamhälle, och att en stor andel professorer i princip inte syns alls, alltså. Ja, och det kan vara ett, de här citeringarna kan vara ett trubbigt mått, säger, men säger i genomsnittsfallet en hel del om genomslag, alltså. Det verkar ju som att det här är gjort för att hålla, liksom, vad ska jag säga, hålla ett ruttet system på plats. Får man inte det intrycket då? Jag får inget annat intryck. Nej, nej. Ja, men, och vet det här vet jag inte om du ringde in och sa så här, och det här låter som man skulle kunna komma från det, va? En rimlig slutsats är att det finns en stor förbättringspotential inom i varje fall svensk ekonomisk forskning. Ja, det kan man ju säga. Och jag säger inte emot. Ja, jag vet inte. Ja. Ja. Nej, men jag säger väl som alltid så här, ge mig vilken ekonomisk professor som helst. Det tar fem minuter så har inte han lust att prata om det. En fri akademi är viktigt, alltså. Forskare bör ha fulla frihetsgrader men även ha tydliga krav på sig att visa att man gör något som har forskningsvärde och relevans för en bredare krets. Vi lägger mycket pengar på... Men det kan du väl fan inte veta förrän du har forskat klart och du vet vad du kommer fram till. Ja. Vi lägger alltså mycket pengar på forskning i Sverige och det gäller att se till att det ger något i utbyte. Ja, det beror ju på målsättningen med forskningen, som sagt, alltså. Mm. Ja, men jag är också intresserad av att få något i utbyte, men inte enskild vinstmaximering. Det vill jag inte ha. Ja. Ja, det där är ju lite konstigt. Alltså, vad får vi för pengarna, brukar man ju säga. Ja. Skuldmättnad, säger jag då. Då sen visade det sig då i Dagens Nyheter också idag att en riktig ledare vet när det är dags att kasta in spiran. Mm. Ja, det kan man ju säga, alltså. Kan man ju. Ja. Och det här är kanske lika bra att börja tänka lite i de termerna nu, alltså. Och därmed är det inte den här kapade republikanska föreningen som är fullkomligt värdelös. Alltså det, ja. Jag vet inte om det har blivit något annat än när... Ja, Birgitta Olssons politiska sekreterare blev GES eller generalsekreterare för den här republikanska. Det är väl svårt att tro i det här landet. Ja, ja. Det vi börjar nog i vår betraktelse i alla fall från att det har inte hänt så mycket förbättringar, sådär, men det är möjligt. Ja, det vet vi ingenting om ännu. Nej, jag har inte varit i kontakt med det på länge. Vi anser det inte vidare sannolikt på. Ja, och man får nog se det här som någon form av priming inför vad som komma skall. För det är ju så här att om nu hovet har en massa stiftelser och det skänks pengar, alltså donationer dit, så kan det ju ske i internationella sammanhang också. Det kan ju vara någon som har gett dollar. Om inte annat kan man säga så här att det finns helt säkert någon som har gett dollar. Om inte annat för den sakens skull att det ska finnas dollar där. Mm. Dyrare är det nämligen inte att få eller skapa rätten för amerikanska skattemyndigheten att titta i det här. Mm. Men för säkerhets skull så hade man redan då också genom det här lilla förvärvet då som man gjorde av en kronprinsessa från amerikansk sida och Chris O'Neill. Den här tillställningen, ni vet att Jakob hade tappat gradbeteckningarna. Mm. Konstigt det där. Verkligt, alltså. Det känns som att han avmilitariserades därmed.
Faktiskt, nej, idag gör du det. Ja. Ja. Det så det kändes första gången. Nej, då tycker jag bara var kaxig. Ja. Mm. Jo, precis tvärtom. Ja, exakt så var det faktiskt. Ja. Idag firar kungen i alla fall 50 år på tronen och jubileumsåret 2023 hade kunnat börja bättre. I SVT-dokumentären Sveriges sista kungar som visades i januari riktade Karl den 16 Gustav kritik mot de drygt 40 år gamla riksdagsbesluten som tog ifrån Carl Philip kronprinstiteln. Uttalandet väckte så starka reaktioner att hovet några dagar senare publicerade en slags dementi där kungen gav sitt fulla stöd till såväl kronprinsessan Victoria som kvinnlig tronföljd. Ja, jag vet inte. Ja. Av Guds nåde och allting. Mm, all Gud, jaha. Guds ställföreträdare på jorden. Kungen. Mm. Och det har ju gamla aner där. Jag skulle inte säga någonting liksom. I princip inte. Ja, jag menar, det var väl inte så att det var Gud som uppenbarade sig i Saudiarabien när huset Saud blev kungarike. Nej, det var City of London som var där då. Med benäget City of London är Gud. Ja, för de som var inblandade, till exempel Gustav Oscar Wallenberg. Så, ja, den materialistiska guden. Ja, det var ju konstigt det där. Ja, det är en jävla udda historia. Ja, ja, fan också. Ja. Ja. Ja, och sen vände kungen blad och, det är synd. För frågan är om vem som ska efterträda honom och senare hans dotter. Den är relevant alltså, men inte på det sätt som kungen diskuterar. Som Göran Ellung, producent för dokumentären, nyligen påpekar att Sverige bara varit en demokrati i cirka 100 år, eller kanske inte alls. Ur ett historiskt perspektiv är det inte särskilt länge och monarkin är en rest av ett annat styrelseskick. Därför vore det märkligt om den överlever det här då, agendan. Det är märkligt att den har överlevt i 100 år. Mm, hur kan den ha gjort det utan stöd liksom, från statsmakten på det viset? Kunglig demokrati, man, ja. Ja, det verkar ju jättekonstigt alltså. Ja, det är en jävla udda kombo det. Man kan ju tänka sig då att man tar någon form av övergångs... utse någon folkvald till kung då kanske. Om man nu ska liksom spara... för att använda det som finns då så att säga. Och sen sätter man den där typen då under någon form av förvaltning då. Det kan mycket väl vara en internationell förvaltning i den meningen. Det kan det vara. Jo, alltså igen, det har ju ingen betydelse vad vi kallas ett statshuvud. Det kan vara premiärminister. Nej, men alltså, och det kan ju vara liksom, det kan ju i så fall vara praktiskt då att ha en, ja, vad ska man säga, en övergångsadministration eller vad man ska säga, tills man har satt det här bättre i grunden. Ja, ja. Då. Dels måste ju då, så att säga, själva formerna måste ju vara utklarade till fullo då. Och sen måste ju så att säga det opinionsbildningsmässiga klimatet vara mottagligt för den här typen av vad vi ska kalla för ganska dramatiska förändringar. Mm. Så, ja, det är ju alltså ingenting som är, det är nog bara att choppa av över en natt. Och det som man skriver här också, det här betyder alltså inte att vägen framåt är en revolution. Istället bör kungen sin vana trogen följa i fädernas fotspår och medverka till en modernisering av statsskicket. Och det är väl lite så, va? Det borde vara. Och det har man, vi ska alltså inte ha revolutioner på något sätt. Revolution är alltså återgång till utgångspunkten. Vi ska ha evolution, tack så mycket. Det är tack det så som mycket, för ja, vidare. Och här kan framförallt hans farfar Gustav VI Adolf fungera som en förebild när den svenska regeringen i mitten av... När den svenska regeringen i mitten av 1900-talet tillsatte en grundlagsutredning för att se över möjligheterna att införa republik, undertecknade den gamle kungen förslaget i egenskap av ordförande för konseljen. Enligt populärhistorikern Herman Lindqvist är det nog enda gången i Europas historia som en kung har signerat ett republikdokument, och han kallar förfarande för The Swedish Way. Ja, i någon mån så kan man ju säga, men det var väl lite mer kanske för att blidka
ja, vad ska jag säga, Socialdemokraterna hade ju ändå haft sedan 1932 i statuterna att det skulle så att säga avvecklas det här med monarki. Alltså, det har ju gått lite smått med det, och sen har det visat sig att det, vissa så att säga finurligheter finns fortfarande kvar som spelmoment i det här alltså. Det var nog lite svårt att ta bort monarkin helt enkelt. Ja, utan det är ju det, och det får liksom olika konsekvenser. Hur är det här med Riksbanken? Hur är det här med egentligen en penningmonarki där kungen präglar myntet, och myntets värde beror på halten, och det garanteras av kungens sigill eller ansikte. Ja. Det är något märkligt med det där. Undrar varför det finns så många republiker och så få sådana här penningmonarkier. Hörru, jävla bra fråga. Kan det vara för att telekominfrastruktur är någonting som underrättelsetjänster är oerhört beroende av, och utrikesdepartementen är ganska beroende av sina underrättelsetjänster till och med? Det spelar nog roll. Det kan ha med saken att göra. Ja, det ska man nog inte utsluta. Faktiskt alltså. Ja, och det här med att göra som brittiska drottningen, dö på post alltså, det verkar lite off, helt enkelt. Mm. Sen dog hon dog upp i Skottland, eller? Ja, det gjorde hon. Mm. Då var det ju lite annorlunda, då var det någonting tekniskt, ja, juridiskt där också, men det, jag har inte satt mig, men jag noterar att det var något med det. Ja. Och det är ytterligare, alltså, men tänk så märkligt att de drog just det då, så det var något speciellt med det också, för säkerhets skull. Och men det är slumpen hela tiden. Ja. Och det här med dö på post, det är ju konstigt. Det var på tronföljaren tar på sig kronan som pensionär då. I Belgien, Holland, Spanien har monarkerna lämnat över till nästa generation i förtid. Och svenska folket vill se samma sak här, enligt en undersökning. Men det är ju ingen förändring av monarkin i den meningen. Kan man inte säga. Och jag tror inte på något vis, eller jag tror på något vis att det inte är heller kommer vara särskilt tillämpligt. Nej, så är det. Och den här tillämpligheten tror jag bygger på, ja, det är ju det där. Vad har de använt de här pengarna, de här välgörenhetspengarna? Vad har de gått till egentligen? Det är ju stiftelser. Det är ju det. Och titta i kungens, eller kungahusets stiftelse. Går du att tvätta pengar i sådana? Jag har ingen aning. Inte jag heller. Jag har aldrig funderat alltså på det. Jag får tänka på det också. Jag har mycket att tänka på det här. Det andra steget på den svenska vägen är att sakta men säkert förbereda för republik, alltså, vilket flera riksdagspartier är för utan att aktivt driva frågan av någon anledning. Precis som sist familjen Bernadottes inflytande begränsades, bör nu justeringen ske i samband med ett tronskifte, i praktik när Victoria avlider eller avgår av eventuella hälsoskäl. Ja, jag vet inte. Hon kanske avgår frivilligt ändå. Det får hon ju göra om hon vill. Nej, precis. Ja. Det är klart. Det kan man ju säga. Och det kan ju vara en förhandlingsfråga. Det skulle kunna vara en förhandlingsfråga. Man vet aldrig. Så kan det ju vara. Heder är ju i alla fall bättre än ingen heder. Ja, det är det verkligen. Ja. Ja. Det är ju konstigt alltså. Om beslutet fattas snart finns det gott om tid att ta fram förslag för hur Sveriges framtida statsskick ska utformas. Det handlar om vilken roll en folkvald president ska ha, hur makten ska fördelas och hur personen ska utses. Dessutom får Victorias barn redan i skolåldern tydlig information om att de inte behöver drillas i kungliga plikter utan är fria och själva välja utbildning. Det kan man ju säga, så de där sakerna är nog lätt hanterade ändå alltså. Ja, som en bonus kommer sannolikt samtalsklimatet kring statscheferna att förbättras markant, och om det rinner rött istället för blått blod i ådrarna. Idag visar många upp en påtaglig underdånighet när de intervjuar eller bara i närheten av kungaparet, som till skillnad från andra förväntas bli tilltalade i tredje personens och pluralets majestätis, heter det, trots att dureformen är äldre än kronprinsessan. Kvarlevan av är symptomatiskt för ett statsskick som inte går i takt med utvecklingen. Och som kungen säger i dokumentärer, sker ständiga
är i ständig förändring då och därmed ändras hur samhället fungerar i en modern demokrati. I det läget innebär hans valspråk för Sverige i tiden att det är dags att nationen, jag tror vi ska säga landet istället, gör upp, eller befolkningen, gör upp med det som brukar kallas för en demokratisk paradox. Den offentliga makten utgår ifrån folket, alltså regeringsformens första paragraf. Där. Då fungerar det inte att statschefsämbetet avgörs av blodsband. Nej, det kan man ju säga alltså. Faktiskt. Och det här är, väl inget, det är ju inget, det här är Dagens Nyheter idag, om det är någon som tycker att de läser sånt där varje dag. Mm. Nej, vi pratar inte om sånt där särskilt ofta, men på ledarplats idag i Dagens Nyheter. Ja, som sagt. Ja. Och så fredagsnöjet för svenska folket. Ja. Ja. Och det visar sig nu att den här kurdiske räven alltså, ja, han behöver inte lämna Turkiet, och det han förklarar då, den här tidigare ambassadören i Turkiet då, att han har många politiska kontakter alltså, den här kurdiske räven. Och det är inte utan att vi får en känsla av att, vänta nu här, var det inte informationen från polisen som hamnade hos misstänkta eller kopplade till den här kurvan? Hur kommer den dit? Hur ska man utreda det liksom? Måste det vara en stingoperation, eller kan man ringa till räven då och säga så här: hörru räven, har ni någon information från polisen? Jag tror inte man behöver ringa om man kan. Det finns en film. Om man har koll på kommunikationen. Nej, ändå. Det finns en serie på Netflix här, som, vad heter den, Gangsters of Oslo, eller vad fan den hette? Ja. Gangsters of Oslo? Ja, sådär. Okay. Och det är liksom helt lite trivialt, så det är trivialt hela tiden, men sen det blir lite bättre, så visar sig då liksom att ja, internutredningen är inblandad och de utredande poliserna är inblandade och alla poliser är inblandade. Alltså det första som blir korrumperat många gånger inom myndigheter, det är väl internutredningens avdelning. Det är det första jag hade infiltrerat och korrumperat i alla fall, om jag hade varit en djup stat. Mm. Man undrar om inte Narkotikapolisföreningen har stiftelse alltså. Ja, det är nog fan lite väl mycket till och med för det här landet, men osvuret är bäst. Osvuret är bäst, ja, det kan man säga. Jag ska inte ge sig fan. Ja. Mm. Ja. Och när Rawa Majid då, han mer känd under sitt alias kurdiska räven, då kan vi säga mer känd, jag tror inte han kallas för kurdiska räven för det är i bekantskapskretsen sådär, men han pekas ut som en central figur i det pågående gängrelaterade våldsspiralen som skördar liv i Sverige. Polisen misstänker att Majid har styr kriminella Foxtrot-nätverket från Turkiet, där han har köpt sig ett turkiskt medborgarskap alltså. Ja, Turkiet vill precis som Sverige inte utlämna folk som har medborgarskap. Men det knepiga med Turkiet är att de har nationalekonomiska skäl. Ja, vi säger så. Men i alla fall, men lite roligt är det här. Nationalekonomi erbjuder en möjlighet att investera en viss summa pengar och därigenom förvärva medborgarskap. Ja, det är inte så att man plockar in svarta pengar den vägen då. Säger Mikael Salin, tidigare ambassadör i Turkiet. Att lämna ut Majid skulle gå mot hela affärsidén med att erbjuda medborgarskap i utbyte mot pengar alltså. Och det här är en statsekonomiskt viktig fråga för Turkiet, att kunna få inkomst genom att erbjuda ryska oligarker eller penningstarka brottslingar att köpa sig ett medborgarskap. Om man utlämnar dem som köpt medborgarskap så är det dåligt för affärerna. Ja, tänk om det är så jävligt att Recep Tayyip Erdogan vet om de här grejerna helt enkelt. Och ja, detta det till trots det. Så samarbetar han med Vladimir Putin. Ja, fast han vet nog inte om det. Ja, han vet ju ingenting alltså. Nej, men lite så alltså. Men han har gjort både den bästa teatern och den absolut
mest buskisartade eller farsartade alltså. Maskhållningen där med, som han höll, den fick han med på i alla fall. Fast jag fattade då när den här jävla bombkärran, ryska bombkärran blev nedskjuten över Syrien. Då var det som det var, va? Absolut. Men sen kom det en annan gång när han var på statsbesök i USA och träffade och hade livvaktsdetaljen med sig, va? Och de bara skäggade ut där liksom. Ja, bland de här protesterande, de bara delade ut krokar och hade sig liksom. Ja, de ringa fingrar emellan. Det var helt seriöst alltså. Ja, och Erdogan stod mer eller mindre utan livvaktsskydd och liksom, ja, livvaktsdetalj var ute och boxades i folkhavet där liksom. Ja, det var seriöst som fan alltså. Måste jag säga alltså. Och Mikael Sahlin här då, han menar, han kanske släkt med Mona, jag vet inte, men menar att det tyder på att Majid har tunga kontakter i turkiska politiska systemet alltså. Det är ju konstigt alltså. Tänk om det där är riggat. Turkiet har inte de ett uttryck, någonting, devlin. Det är en devlet, ja. Så är det. Ja, konstigt. Det var ju ända sedan, och en gång sa, eller han sa det flera gånger förresten, men han sa ju det att det, ja, den djupa staten, kom inte... äldre än Turkiet, typ. Ja, precis alltså. Den kom inte med kemalisterna så, alltså. Den fanns långt innan. Ja, jag vet ju inte hur det kan vara alltså. Och nere i Israel så har ju Bibi och han, så har det inte så jävla långt ifrån Turkiet. Nej. Och det är något de har gemensamt, Turkiet och Israel. De är hyfsat geografiska förträngningar. Ja, men lite så kanske. Ja, det finns sådana där faktiskt. Ja. Ja, ja. Men det är nog en slump det med. Ja, jag vet inte. Och varför ställs han inte inför rätta i Turkiet? Det skulle han säkert kunna om de skulle tycka att det fanns skäl för det. Men allt sånt där styrs av politik, och politiken styrs av att Erdogan, som använder det här som en del av en utpressning mot det samlade väst. Jag undrar det, ja. Det var väl så här, va? Var det inte mer han det där statskuppen, alltså, var inte så han uppfattat det på något vis, var amerikanska underrättelsetjänsten som låg bakom det där. CIA alltså, och sina egna reguljära delegater, höll jag på att säga, men dissidenter. Tog han väl handfast tag i alla fall. Hur man än vänder och vrider på det, så är det bara konstaterat att efter det attentatet så köpte han såna här från Ryssland. S-400. Men tänk vad konstigt också. Det tycker jag var jättekonstigt. Och de där kan ju lyssna, de lyssnar ju av allting alltså. Det går inte att nysa liksom inom ramen för deras räckvidd. Och skicka liksom elektromagnetiska signaler, radiovågor, det finns inte liksom. De kan avlyssna saker alltså. Och tycker de inte om det de hör, så då kommer det så att säga returpost alltså. Ja, konstigt här. Men hur kom det sig att amerikanerna gick med på det då? Det var ju Donald Trump som var president. Ja, det var det. Hur kom det sig att han protesterade? Hur kom det sig att han lät ett NATO-land köpa det då kanske mest avancerade, 500 fanns väl, men i alla fall okej. Det här är i alla fall bra mycket mer avancerat än vad väst klarar av att hantera. Hur kommer det sig då att jag tror det var för att han var rädd för Erdogan, efter han hade sett hur Erdogans livvakter boxade på folk utanför. Jag tror det var så Trump blev lite kissnödig. Han blev lite strykrädd. Jag säger ingenting. Det är bäst han får köpa sina S-400. Det är inte så att svenska medier framställer sig som riktiga jävla totala idioter. Ja, men så. Har de någonsin framställt sig som någonting annat? Det är jag inte säker på. Det är jag säker på. Det har de inte. Nej, men nu gör de det mer tydligt än någonsin. Nu, ja. Ja. Det, så är det. Det var roligt för dem. Ja.
Och Dagens Industri drar en rejäl lans idag alltså. Sista vapnet mot klimatkollapsen. Stoppa solen. Okej. Okay. Så jag drar ut kontakten. Vad tänkte du om? Ja, det här är bara för mycket. Alltså jag skriver en liten ingressrad där. Klimathallucinationerna går sin sotdöd till mötes helt enkelt. Ja, ihop med monarkier, ihop med partipolitik, ihop med räntebelastade betalningsmedel. Det är mycket som går till sin sotdöd. Det är mycket nu alltså. Mm. Så här skriver de idag i alla fall. Utanför Florida har havstemperaturen nyligen nått över 38 grader. Antarktis istäcke befinner sig på rekordlåga nivåer. Åh nej. Sommaren 23 blev den varmaste på 120 000 år. Enligt FNs meteorologiska organisation VMO. Och ja, men då sa du EUs klimatövervakningstjänst Copernicus. Klimatkollapsen har börjat, kommenterar FN-chefen Antonio Guterres. Ja, när började den mer exakt? Ja, observationen. År eller nu på förmiddagen? Eller? Klimatmanipulationen eller geoengineering, det vill säga avsiktlig och storskaliga ingripande i jordens klimatsystem i syfte att motverka den globala uppvärmningen börjar därför diskuteras allt mer. Alltså. Det var konspirationsteorier för bara 2, 3, 4 år sedan. Ja. När debatten om geoengineering började för 15 år sedan så... Ja, 15 år sedan. Ja. Så var det 15 år sedan. Det var inte 2500 år i alla fall. Så, nej. Sedan så sågs både koldioxidinfångningstekniker och reglerad solinstrålning som märkliga, omöjliga och orealistiska. Nu har debatten om koldioxidinfångning definitivt blivit mainstream, konstaterar Victor Gallas, docent i statsvetenskap på Stockholms Resilience Center och expert på internationella klimat- och miljöfrågor. Han är kanske en sån där vars bidrag från staten skulle ifrågasättas lite grann, känns det som. Kanske. Har du tänkt läsa hela den här artikeln? Den är skitlag. Jag blir fan dum i huvudet av att höra sånt här som står. Jag trodde det var för att du skulle förbättra det, jag skulle läsa det. Ja, kanske inte då. Nej, alltså, men den innehåller ju liksom, den är så proppfull med... Ja. Att Dagens Industri publicerar en sån här artikel. Men några saker vill jag faktiskt ta upp i det här. Alltså. Det tycker jag. Ska vi tillåta den här typen av forskning? Ska den finansieras? Ska den regleras på något sätt? Att börja forska om det här är bara ett steg för att börja genomföra? Eller är det så att vi behöver forskning för att kunna fatta kloka beslut kring det hela? Ja, det kan man i alla fall tycka. Det borde vara så. Det kan vara en bra grund, liksom, om man nu måste forska på det. Men, ja. Geoengineering som i fallet med att pumpa ut sulfatpartiklar i stratosfären uppskattas vara ett såväl snabbt som billigt sätt att sänka jordens medeltemperatur jämfört med andra alternativ enligt Orri Stefansson. Så oavsett om vi här i Sverige skulle vilja ha någon slags tankeförbud om geoengineering så finns det skäl till att tro att det förr eller senare kommer någon stat eller någon grupp av stater som gör ett storskaligt geoengineeringsexperiment. Eller också kan det ju vara så att man redan har gjort det. Så skulle det faktiskt kunna vara. Så skulle det kunna vara, ja. Mm. Kanske vi har varit utsatta för det här i en hel evighet. Mm. Ja, det är ju väldigt konspiratoriskt, men visst. Det är ju konstigt alltså. Mm. Faktiskt, jag tycker det verkar konstigt. Sen, det har ju sina... vad ska man säga? Det har ju sina konstigheter, för det... Jag menar det här med att förgifta luften. Man fan, de som förgiftar, de andas ju de också. Mm. Det där är ju knepigt, men jag vet inte. Men det är ju ingen snack om saken att de sprutar skit i luften. Ja. Man säger så här, jag har aldrig, den här personen i frågan, Stefansson alltså. Jag har nog aldrig träffat någon som tycker att geoengineering vore en bra idé om vi inte befann oss i den här extrema situationen. För de allra flesta är geoengineering ett slags nödåtgärd. Det är ingen som tycker att det är helt lätt att använda en sån här radikal extrem teknik. Det är snarare eftersom folk blir mer desperata och rädda att vi
inte kommer dra ner tillräckligt mycket på våra utsläpp för att undvika de värsta klimatkatastroferna. Som sagt, ja, men man kanske kan ta en spruta till då, då? Eller en jodtablett eller en flortablett eller någonting. Nej, jag vet inte, men det går säkert bra. Liksom. Jag håller dunka i sig att de klarar av att leva. Ja, så där i alla fall. Ja, jag såg någon annan förresten också då, som nästa år, 2025, då kan Golfströmmen stanna. Och det tyckte forskaren i fråga var jävligt läskigt. Mm. Mm. Inte som är läskande då, utan skrämmande, alltså läskigt. Mm. Och, konstigt det där alltså. Nej, men det är, vad ska man säga, det är med den här klimatfräsen som alla andra. Nu kör de på turbo bara för att till och med de mer tröga ska börja reagera. Ja. Och som jag sa innan, nu matas det på här med saker som vi kan hänvisa till när vi försöker få folk att fatta någonting. Mm. Ja, och en del grejer är mer riktade än andra. Det här är någonting som är direkt ett angrepp på mig alltså. Som kommer nu här. Drivmedelspriserna fortsätter att höjas. Mackarna fortsätter att höja drivmedelspriserna. Diesel blir 30 öre dyrare och kostar nu 26,46 liter. Vilket är nu årshögsta. Man får backa till november 22 för att hitta högre priser. Som allra högst kostade dieseln stundtals lite drygt 28 kronor under fjolåret. Och ja, får väl säga som lite uppgivet så här, att det är ingen fara. Det kan alltid bli dyrare, är snart förklaringen alltså. Jag tror vi spränger 30 kronors gränsen. Jag vet inte om jag orkar inte säga något om det där. jag bara väntar. Vi spränger 30 kronors gränsen. Ja. Och jag tycker dessutom du är helt rätt. Jag tar det här personligt i person. Ja. Ja. Nej, ja. Vad kan man säga? Jag säger som jag sagt innan. Det kommer att bli fattigt i det här landet. Dyrt. Ja. Det kommer att gå ganska fort. Rybacki tror att man kan höja till 100 utan att folk börjar gnälla. Alltså. Det tror jag inte. Gnäller gör de. Det är inte det som är frågan. Ja, de gnäller så fort bara det kostar, helt enkelt. Det är inte det som är frågan. Men ja, jag ska inte märka ord. Ja, det kan vara så. Mm. Kungafamiljen i England, alltså Windsor, eller för detta Coburg-gåta efter 1917, sparkas ut, slut på en 180 eller 171-årig tradition. Ja, vad ska man säga? Det låter som IRS. Det låter som IRS, ja. Kanske lite SE också. Men, ja. Och det här med penningtvätten, Swedbank och Panama-pappren och allt det där. Ja, och en sak när det gäller amerikanska, engelska kungahuset, det är ju naturligtvis skatteparadisen. Offshore-verksamhet. Ja, det är konstigt alltså. Tänk att de har koll på allt det där nu. Mm. Undrar om de har varit inblandade i något moraliskt tvivel. Olagligt. Ja, det kan man undra. Det kan man undra. Ja, och som sagt, någon tycker då, en Madame Lindgren tycker att läser man bara rubriken tror man att han har fått sparken från jobbet, men han har faktiskt bara blivit av med ett av alla sina slott. Jag tror inte riktigt det, att det här handlar liksom något så jävla småttigt. Jag tror nog man ska tänka i termer av signalvärde. Ja, men precis. Alltså, jag tror att det är bättre. Man ska nog inte ta det så himla nominellt, men det är ju svårt. Nej. Så. Ja. Ja, och sen så identifying genetic changes with the potential to improve human performance. Ja, det handlar om genmanipulering. Ja. Det gör ju det. Och ja, på något vis fick en ingivelse, och det fanns en film som hette Pestens tid. Ja, det är ju en bok från början. Jag har läst boken, men jag har inte sett filmen. Stephen King, ja. Ja, konstigt. Det var något militärt experiment som gick snett där. Så var det. Ja, vad konstigt. Någonting som slank ut då. Ja. Ungefär som i Wuhan, eller? Nej. Eller hur det nu var.
Ja, fast inte, konsekvenserna blir bra mycket värre i boken och filmen. Ja, jo. Men, det ska ju... men i övrigt så, visst, ja. Det finns ju paralleller, men det tror fan, det är om det nu är labb och det är bio vapen så, och det rymmer, ja. Ja. Det fan, det är paralleller. Men... Mm. Ja, väldigt speciellt. Falukuriren, då kan man ju tycka, då kommer vi ner till rätt så grisig nivå på intellektuell höjd här alltså. Och mycket riktigt så är det ju så alltså. Det är massor med godis alltså, men vildsvinen, de undviker soptippen alltså. Mm, ja. Man kan inte de lägga... De är inte gulläta och lura. Nej, man kan inte lägga ut sån här, vad heter den där tunna, mörkbruna, vad fan heter den? Ja. Tunna, ja, men det är lingon grova eller vad fan heter det inte så? Ja. Det är någon jävla, bröd. Ja, bröd, ja. Det är en brödbit alltså. Som ja, heter. Det finns någon lingon. Heter inte lingon grova? Ja, möjligt. Nej, jag vet inte. Där ska jag ärligt... Ja, jag har ett sådär gurst. Jag vet vad hönökaka är sen jag var liten. Ja, hönökaka är det. Och bark. Ja, och du, jag brukar köpa hönökaka när du kommer hit också. Sådär, sådär. Ja, det stämmer. Ja. Eller ja, men ja. Det brukar bli hönökaka till Conny i alla fall. Han ska ha majonnäs och ost på kvällarna nämligen också. Mm. Ja, utbrott av svinpest. Ja, där det första fallet hittades i närheten av soptippen i Fagersta har uppmärksammats. Hur avfallsanläggningar håller vildsvin ute. Jag vet inte, konstigt alltså. Det här, alltihopa. Mm. Undrar vad som är verklighet av allt det här. Det verkar så jävla märkligt. Ja, det. Och Aftonbladet avslöjar polisens hemliga rapport läckte till kurdiska räven. Hur gick det där till då? Och hur ska man kunna komma till rätta med det? Tänk om man visste att polisen läckte innan. Precis som den här Gangsters of Oslo. Att det är skitruttet. Ja, ja. Ja. Att man kanske har märkt då att narkotikapolisföreningen faktiskt har stiftelse. Hur gör man då liksom? Hur ska man dokumentera det här på ett sätt så man kan angripa problemet rättsligt så att säga. Och skapa påföljder för de som uppenbarligen har betett sig på ett sätt som... Du får börja med att infiltrera helt enkelt. Narkotikapolisföreningen alltså. Mm. Ja, det är ju lite så. Mm. Man måste ha infiltration här. Kan man tala om då när man infiltrerar narkotikapolisföreningen att hörni narkotikapolis, vi vet att ni tar grejerna och säljer vidare eller motsvarande sådär. Och nu ska vi det sätta, kan man, men sätta det kommer dit ju er. Det kan man, men det kommer ju motverka det man har tänkt. Så. Mm. Är det ingen risk att de här poliserna... Därför gör man ju sällan. Inte risk att poliserna går till de här försäljningsleden som de håller sig med då? Och sen kommer de här försäljningsleden att höra av sig till de poliser som inte spelar med spelet? Så hade jag gjort. Så skulle det kunna vara. Jag tror att varenda film handlar just exakt om det temat. Är det svårt det här? Hur många andra sätt finns det att göra på om det är liksom... Ja, det är konstigt. Ja, ja. Ja. Mm. Det finns ju visserligen andra sätt att göra det på, men vad fan det är. Man tar ju sätt. Man måste ju kunna hitta de där läckorna. Hur ska det gå annars? Ja, det måste man. Sådär. Och sen räcker det inte med det också. Sen ska vi ju hålla juridiskt. Det här. Men det blir ju det minsta problemet i det landet troligtvis eftersom det, ja. Det blir väl internationellt fögderi. Ja, här är det väl inte sådana så här överhängande risk för varken... Så mycket självständighet och demokrati. Ja. En rapport från polisen skulle kunna stoppa ett kurdiska rävens framfartryck istället upp i en mobiltelefon hos hans nätverk. Ja. Den har möjligen läckts av någon okänd myndighetsperson, troligen i Turkiet, skriver en polis om läckan. Jaha. Mm. Ja, han kan nog inte skriva att det är i Sverige. Det tror jag inte. Mm. Nej, det verkar ju ännu dummare. Ja. Men... Och det här upptäcker man alltså hösten 22. Det här spelet, tänk att det är... Kan man inte bara säga som det är, tycker du, Conny?
Men de här verkar ju svårt. De verkar, när de där är med i matchen, då blir det ju inte så mycket rättspåföljder och sådana grejer. Då kan det bli mer handgripligheter. Ja. Det är mer snabba beslut. Ja. Det här är en stor skandal, säger man. Här lämnar man över information till Turkiet och så dyker den upp i kriminellas telefoner, säger en källa inom polisen. Ja, det är inte konstigt. Jo. Ja. Ja, man kan ju säga att om man inte hade lämnat över den till Turkiet, då hade det i alla fall varit solklart vilka som hade lämnat över den. Så är det ju också faktiskt. Det är det ju. Alltså det här är oerhört viktigt faktiskt, men liksom man måste lära sig liksom det här modus operandit eller metodiken, alltså det är inte så där, man får inte vara så svensk i de sammanhang. Den delen av svenskheten är någonting som vi inte har haft så stor nytta av på de sista 100 åren, kan vi säga. Ja. Och man ska nog inte heller tro om det finns en djup stat, vi har kärnan här, vi har institutionaliserad korruption, då ska man nog inte tro att till exempel polisen inte är korrumperad. Nej. Ja. Jag vet av egen erfarenhet att den är det. Men det är sagt, så det finns säkerligen, poliser är också individer och människor. Ja. Så det är inte svårare än så. Och ju lägre krav... Och i det här jävla systemet så samlas skiten på toppen. Ja, det tror du var så. Ja, nej, jag, som sagt, det är ju liksom som det är det här, och det måste man tänka på. Ska man få fast där, så krävs det att man gör på eller följer vissa givna mallar, alltså. Annars kommer det bara bli elände. Det krävs stingoperation helt enkelt. Idag kom jag snödde jag vid en länk där som heter 9 nivå 9 levels. Och det finns 9 sorters änglar, visste du det? Ja, visste jag faktiskt. Alltså, jag visste även att den första... Visste du det? Det har du ju tittat på den. Det är klart jag har tittat på den också. Ja, men jag visste att det fanns 9 nivåer. Jag visste att vad den övers hette. Däremot visste jag inte att kruberna var 2. Nej. Det är de där små som blåser i hornen. Ja, det är den bilden vi har av dem. Ja, den är ju... Men kan man säga att den är välvårdad den också. Ja, men så är det. Precis. Och det verkar precis som att... Tittar du inte på länkarna själv? Du delar, den var ju bara 10 minuter. Ja, nej, jag tittade inte igenom hela. Jag tittade på den med... Jag fick en sån här, för fan, det är ju Serafimen, skrev han sådär liksom. Och då tänkte jag i mitt stilla sinne, ja, Riksbanken är helst på någonstans, så är det ju liksom. Och religionen är ju förvisserligen lite äldre, men inte jävligt mycket äldre alltså. Nej. Jävligt mycket äldre, nej. Och varför kommer det att just i Sverige pengar som lämnar ut eller förlänar serafimerorden till Gud och hela världen, höll upp sig, inte till Gud, men för det är ju de själva som är Gud alltså. Ja, men så. Det är ganska pretentiöst, måste jag säga. Ja, det kan man säga. Jag menar, är man solen i världens största planetmodell så... Ja, någonting tyder du på. Ja, men alltså, ja, jag vet inte vad jag ska säga. Sen idag så här också, nu när det har gått lite, jag är inte helt säker på att de var så jävla förtjusta, att det verkligen var deras idé. Nej, jag vet inte. Alltså. Men skitsamma. Ja. Och, ja, jag vet inte. Dagens juridik, föräldrapenning ska överlåtas till anhörig. Man kan väl säga att, vänta nu, falska identiteter, anhöriginvandring, flyktingbarn. Helikopterpengar, bidrag, försörja realekonomin, likviditetsförsörjarna. Ja. Elektroniska identiteter. Ja, det är konstigt. Mycket. Kanske folk ska reagera. Det tror jag inte. Det är ingen som vill det. Jag vet inte. Man kan väl säga precis allting nu är designat för att folk ska reagera. Mm. Eller rättare sagt, de ska sluta reagera och börja agera. Ja. Reagera, det är det är återupprepning. Gud, jag är knivhuggen, sa Anna Lindar. Och det måste man väl säga, det var väl tur att han slängde av sig jackan och mössan så man kunde säkra DNA:t på honom. Ibland måste man ha lite tur också. Mm.
Det måste man ju ha faktiskt. Det var tur. Faktiskt. Ja. Himla tur. Mm. Och det går strålande för iPhone alltså. Vad Göteborgs helvete var dåligt. Jag skrattar inte. Nej, inte jag heller. Jag gråter inombords, jag lovar. Jag ser så fånig ut när jag gråter, så jag garvar. Ja. Ja, ja, ja. Franska myndigheter har gett den amerikanska techjätten som står i skuld till Ericsson all time high. Nej, men i alla fall. Ja, 2 veckor på sig att svara. Tyska motsvarigheten säger att den franska reaktionen kan leda till åtgärder på EU-nivå alltså. Och det här handlar alltså om att en Apple-telefon ger ifrån sig allt för höga nivåer av elektromagnetisk strålning. Ja, iPhone 12. Ja, vad ska man säga? Jag har inget att säga om det. Jag vet knappt vad en iPhone är. Ja, nej, nu tar vi något roligt istället. Alltså. Och ja, jag tror vi pratar om tunnelbanan helt enkelt. Ja, jag måste ju... det är Omni här. Ja. Nej, det är inte den här. Ja, det här är också Omni. Vi börjar med den här. Ska vi ta en annan igen? Vi kan komma tillbaka till den. SL inför T-banekaos, jobba gärna hemifrån. Ja, ja. Alltså, de skriver ju så här alltså, SL inför T-banekaoset. Man kan också läsa så här, SL inför T-banekaoset. Tänkte de inte på det när de valde just det ordet? Eller men det tror jag inte de tänkte på. Du ska inte vara konspiratoriskt alltså. Jättekonstigt alltså. Det är konstigt med orden, det ska jag inte på. Jag fäster en viss vid om det gör jag faktiskt. Ja. Mm. Och det är ju så konstigt, förstår du det här alltså, att, och det förstår inte jag riktigt egentligen, kan jag säga. Mm-hmm. Jo, det kanske jag gör alltså. Ja, och spontant kan man jobba hemifrån fredag till måndag, så kan man det, så gör det då alltså. Och ja, det är mellan 22 och 25 då. Ja, tunnelbanetrafiken stängs mellan Slussen och Gamla stan. Mm, det är bra om man gör det då. Kan man söka andra resvägar, gör det då och så vidare. Ja. Och fantastiskt konstigt att ingen ersättningstrafik kommer att sätta in. Det skulle ha krävts 900 bussar i timmen under rusningstrafik, säger David Langhoff. Så eftersom det krävs 900 i timmen så sätter man inte in någon alls. Nej, då är det bättre med noll. Då blir det rättvist. Ja, men logiken är underbar. Då blir det rättvist, det är liksom själva prylen. Ja, men så är det ju. Det är rätt. Ingen får någon buss helt enkelt. Om inte alla får, så får ingen. Ja. Kollektiv bestraffning. Men ja, jag vet inte vad det är. Militära. Jaha, och så är det stopp på försäljningen av menstrosor. Ja, i Aftonbladet. Ja. Och de är fulla med kemisk koleox. Det känns inte. Så, ja. Kemiska stridsmedel. Damerna får alltså irritationer i aggregatet av det där, om jag tolkar det rätt. Alltså. Och det är väl knappast en nyhet då, att de pular i allt vad de kan i allting. Alltså. Nej, det är det inte. Det som var nyhet för mig i det här, det var att det finns något som heter menstrosorna. Det var ingen ordning då faktiskt. Men alltså, jag kan hålla med om det där. Alltså, jag har aldrig... Det har aldrig varit något stort intresse för mig alltså. Nej, jag har liksom, nej. Eller ja, jag är inte ointresserad av dem. Eller ja, det är jag. Jag är mer intresserad av innehållet faktiskt. Ja. Ja, jag är ingen domtrosexpert så mycket, kan vi säga. Att det fanns menstros och specifika, det är sant, det hade jag inte. Ja, nej, det där verkar. Jag vill inte veta vad skillnaden är heller. Nej. Jag är fan inte intresserad helt enkelt. Ja, faktiskt alltså. Mm. Och Chuck Schumer tycks ha svårt att hålla isär begreppen nu. Alltså det här med åtala Donald Trump och åtala Joe Biden, och det ställer de inför riksrätt. Och det är väl inga nyheter med det direkt heller alltså. Nej, de får ju stå. Det är som någon jävla hycklare de alltid har varit och är. Det är inte mer med det. Nej. Och nu är det liksom så tydligt så till och med... Och så jag inte skälla på svenskarna. Mm. Till och med Nordbor säger det, kan vi säga. Mm. Så får danskarna och norrmännen också sitt. Ja.
Ja, Ungerns utrikesminister Peter Ciarto varnar den svenska utrikesministern Tobias Billström för ett gammalt utbildningsradioinslag om Ungern. Det kan påverka Sveriges NATO-ansökan, skriver TT. Inslaget från 2019 beskriver hur demokratin monteras ner i landet. Tänk, allt gammalt kommer ändå man inte glömt bort liksom. Vi hoppas de inte går ner till 1600-talet eller något bara, för nej, men, då blir det något här superritet. Ja, alltså det här verkar ju inte klokt alltså, va? Nej. Jag tycker det verkar helt sinnessjukt. Ja, ja, fan, det som har hänt har väl en 3 år gamla saker i vatten under broarna. Nej, gnälliga och känsliga verkar de vara. Mm. Lättkränkta. Ja. I brevet skriver han att Billström nog förstår motsägelsen mellan att be parlamentsledamöterna om en ratificerad NATO-ansökan samtidigt som ni anklagar dem för att ha raserat demokratin. Den här motsägelsen har nu blivit ännu tydligare och är definitivt inte till någon hjälp för att ni ska få ert kontinuerligt ställda krav uppfyllt. Billströms pressekreterare bekräftar att han har läst brevet men vill inte kommentera. Vad konstigt. Ja, det går inte så bra i det här. Nej, det går inte så där bra med det de säger så vill jag göra. Nej, ja, de utländska direktinvesteringarna i Sverige på rekordnivå, tvärt emot alla andra. Hur kan det komma så här? Den svenska kronan är låg. Det här hemliga avtalet som det här kinesiska bolaget då hade skrivit med Sundsvalls kommun. Men inte det är konstigt. Det verkar vara det kan ju inte räknas in i det här, det var ju hemligt. Ja, det kan du ju inte göra, nej. Men det kanske inte var den nominella investeringen. Jag vet inte. Det var hemligt. Ja. Nej, jag vet inte heller. Det är precis som du säger, det är jättekonstigt. Det här, faktiskt. Ja. Kan inte förstå vad det här går ut på, eller vad det ska sluta med och vad det ska landa. Och alltså Nord- och Sydkorea. Ja. Det där är konstigt också alltså. Undrar om det har med Karla Kigis uppkomst att göra. Det är väl inte omöjligt med tanke på att det var det som startade. Ja, men lite så va? Ja. Något lite åt det hållet. Stalin gick och dog 53 och sen så drar det igång. Ja. Och här kommer en fastighetskung förstår du alltså. Ja. Sven-Olof Johansson. Han tycker att Fed är ett föredöme. Mm. Se och lära av Fed, Riksbanken. Jag vet inte om den där han kanske tänkte ta liv av sig nu, jag vet inte. Vad kanske det är faktiskt. Jag menar Sven-Olof Johansson, jag har bara en sak att säga. Guldmättnad. Ja. Jag vet inte, han verkar inte fatta någonting där alltså. Nej, det verkar faktiskt inte så. Ja, men ni sitter bara där, vi kommer med några lösningar. Ja, vi kommer med lite lösningar. Vi tar bort de enskilt kontrollerade räntebelastade skulderna som betalningsmedel. Vi kan ha blockchain-valuta kan vi ha. Vi kan ha, ja, vad ska man säga, ett hinder mot att den här lagrar värde i det här. Folk får helt enkelt lagra värde i silver och guld eller bananer eller... Inte i betalningsmedlet. Nej, alltså det motverkar ju sin egen funktion om det ligger och samlar damm på det ska cirkulera, det är då det precis, ja. Nu har vi tog med 100 lösningar på en gång här. Hade det varit någon större idé att säga det där för 10 år sedan, tycker du? Ja, absolut, om man vill stånga pannan blodig. Ja. Så hade det varit jättebra. Och när man... för då hade du fått en jävla massa angrepp. Och det, jag måste bara säga det där. Standardgrejen då för 10 år sedan. Det var ju så här då. Ja, men kom in i läsningar då. Men, ja, och då säger man så här då. Ja, men om problemet är skuldmättar och den i sin tur beror på att det är enskild kontrollerad räntebelastad skuld som är betalningsmedlet, alltså eller principvärde på betalningsmedlet. Vad kan då möjligen lösningen vara? Alltså det är bara att inte framför som är det är liksom så enkelt alltså. Ja. Men nej. Och då kände jag på den tiden liksom att, men vad fan liksom? Mm. Vad beror det här på? Är det bara en liksom kategorisk ovilja om man försöker egentligen skydda det här systemet och så? Man kommer ju till den tanken förr eller senare, för så svårt är det inte att förstå liksom. Nej, man tycker inte. Nej.
Jag brukar ju säga till folk att svaret på den frågan finns ju i problemformuleringen. Ja. Och ser man inte det så ser jag vet inte. Och ser man inte det så vet jag inte vad man ska... Nej. Problemet är räntebelastade skulder. Vad fan kan lösningen vara? Man tar bort de räntebelastade skulderna. Men då får du ju alltid frågan, men hur då? Men på samma jävla sätt som vi gör nu, genom lagar och regleringar. Helvete, ja. Vad svårt att räkna ut. Ja. Ja, Vladimir Putin hyllar Elon Musk alltså. Han då, när Vladimir Putin som har elaka ögon och dessutom som tycker att det är alldeles uppenbart vad det handlar om i USA nu alltså. Mm. Ja. Ett ruttet system. Ja, och Musk är en enastående person och begåvad affärsman. Ja, jag tror Musk är inblandad i det här projektet att motverka. Jag börjar fan misstänka mig att det är också riktigt faktiskt, säkert alltså. Ja, jag suger lite på den ett tag till, ja. Men det börjar dra liksom, ja, jag tror det också. Så. Ja. Det börjar kristallisera ut sig lite grann där. Alltså. Mm. Ja. Något. Faktiskt alltså, mycket speciellt det där. Hyfsat jävla så. Ja. Det är nog så. Ja, Medvedev, han hyllar också Musk som den sista adekvata sinnet i Nordamerika. Ja, jag vet inte. Han är rolig som fan Medvedev faktiskt. Ja, han är lite, han ska nästan ha Sovjetunionen träningsoverallsjacka på sig. Han är så nära att ha en sån på sig faktiskt. Han skulle få han att dyka upp i mysfitt hoodien där, så det hade varit bra alltså. Mm. Och det hade varit guld. Ja, visst. Sitter där gravallvarlig och ser arg ut liksom. De pratar väl om Musk. Ja. Ja, och jag var med då Ekholmskan igår där och ja. Jag lyssnade faktiskt på det natt. Ja. Vad ska jag säga? Ja, men de jag tror fan jag lyssnar på det. Det är fan viktiga saker. Ja, det är ganska viktigt i alla fall. Ja, det är hyfsat jävla viktigt. Ja. Ja. Hur mycket jag än vill att det inte ska vara det, så är det det. Ja, precis alltså. Mm. Så jag är ingen fan av det så, men det skulle aldrig falla mig in och förneka viktigheten i det. New York Times erkänner att Ryska federationen producerar 7 gånger mer ammunition än USA och Europa. Jag tror fan, det är, de tar ju från kylskåp och allt möjligt. Ja, men precis. Det är oschysst, det är något. Ja, det har du rätt i alltså. Ja, det är strängt om det. Så går det när man kastar in diskbänken också. Ja. Nej, men det ser ut som det gör där bortigenom, va? Ukraina. Ja, det... Hur länge de har tänkt måla bom med det här. Nej, men det ska ju blåsas upp. Alltså, det ska det göra. Ja, det ska det göra. Ja. Jag är mer och mer inställd på att vi får traska på här hela vägen fram till presidentvalet i USA. Mm. Att, ja, jag blir mer och mer övertygad om att militären kommer inte in förrän så sent det bara går. Alldeles. Nej. Det för de måste nog fan komma in för. De måste komma in för. Annars blir det ju jättekonstigt. Alltså. Ja. Men jag tror de kommer så jävla vik. Kommer få mer och mer serverat. Kommer bli mer och mer skruvat. Mer och mer för att de som inte riktigt är med ska också förstå. Ja. Det kanske går ut på att de ska fatta utan att få en skriftlig undertecknad. Alltså. Mm. Ja. Handling då från amerikanska militären att vi håller på. Det är ju den bästa förståelsen faktiskt. Mm. Det är när man liksom kommer till egna insikt. Ja. Men det är exakt så. Mm. Ja, det. Jaha, ICC öppnar kontor i Kiev. Ja, de gör ju det. Ja. Nu är inte jag en fan av ICC, det är jag inte. Jag tycker inte det är inte jag heller faktiskt. Nej. Men jag kan se någonting trevligt med detta. Inte utan att det kan faktiskt vara så. Ja. Mm, det skulle kunna bli bra än det där. Ja. Och jag menar, om du nu ska etablera en juridisk dömande makt där för att ta hand om krigsbrott. Så, ja, du kan inte begära att ryssarna ska ställa upp en där nu. Det hade ju ingen. Det får bli.
Det får bli GCC helt enkelt. Ja. Och sen får man väl se vad de gör. Ja. Gör om och göra rätt. Lite som FN, lite som många sådana organisationer. Men det är ju ingen idé liksom att bränna dem allihop och så bygga nya. Vad fan, ta befintliga strukturer och fylla dem med vettigt innehåll istället. Ja. Ja, om det är så ICC eller FN eller SVT. Det... Ja, konstigt. Sen, det är klart att en hel del sådana här institutioner och grejer, de kan garanterat rationaliseras bort. Ja. Jag läste igår en dag att vi har ju i det här landet närmare 340 myndigheter, tror jag. Det är fan en myndighet för varje riksdagsman nästan. Ja, vad konstigt. Jag tänker. Och allihop motverkar varandra. Inte riktigt kanske, men allihop kanske samverkar inte med varandra i alla fall. Jo, det kanske de gör. Eller alla gör väl inte, men många gör ju det. Mm, men vad är det på de samverkar sätt för? Ja, ja, men så. Det är ju så det blir. Ja. Mm. Så. Ja, det är konstigt. Ja. Det grejer sig varmt. Ja. Och myndigheter kan slopas alltså. Ska spara skattekronor. Det är ju märkligt det där. Blir det bra för Stockholmsbyråkratin? Nej, tack och lov inte. Som sagt, amerikanska politiker och myndigheter att det blir en juridisk apparat som ger dem stor makt att stoppa eller att hoppa på i princip alla som gör dollartransaktioner, säger Gardell. Ja, konstigt det. Det är ju konstigt. Var det Gardell som sa det? Han har sagt det också. Alltså. Ah, okay. För säkerhets skull. Alltså, jag vet att Jakob sa det också på någon sån här, något liknande. Några dagar där i alla fall. Mm. Det här var en intervju. Jo, han förklarade bland annat om vad vi förlagda. Han har fått kritik för att han inte sagt någonting om det här med Ericsson och IS-finansiering. Och så. Och det var ju för att de hade munkavlor. De fick inte lov. De bestämde inte. Ja, det är ju konstigt det där. Alltså att man kan göra så. Eller så bestämmer de. Det är ingen idé att be dem om en intervju, alltså, för att be dem svara. Inte om de är förhindrade enligt lag, naturligtvis. Det verkar ju liksom om man på så använder lagar för att förhindra att folk ska glappa. Det är ju ungefär som någon form av tystnadsplikt som man inte får bryta mot. Lite som hemligheten och sånt. Ja, jag vet inte. Det är svårt det där. Alltså. Ja. Krångligt. Jaha, men Cornelia har i alla fall lyckats luska fram vad han nu heter. Alltså. Det vi inte vet, den här statsministern som vi kallar det för, men det är det ju inte. Utan det är en Bengt Johans... Ja, just det, precis. Men Cornelia utlyste någon form av liten tävling där och någon Bengt Johansson hörde av sig med den utmärkta benämningen platsminister istället. Ja, det kan man ju säga. Jag läste det som plastminister först, men ja, bägge funkar alltså, oavsett, men platsminister, absolut. Ja, jag tycker det var lite trevligt. Han ska veta sin plats. Mm. Det gör han nog faktiskt. Det gör han nog faktiskt, ja, precis. Jag tror han vet sin plats bättre än vad jag gör. Det tror jag faktiskt. Ja, sådär var nästan. Sådär nästan, ja. Precis. Och sen kommer Leif GV upp med det här, jag höll på att säga feta trollet, men det får jag väl inte säga om Torsten Jansson, någon som är ihop med Ulrika Messing alltså. Men de ser ju lite rundnäta ut, de sitter och trycker i sig bira där. Och ja. Tror du de håller på att fiffla med dollar, de där två? Han skulle inte sälja någon, skulle inte han sälja någon filmrättigheter till Hollywood, GV, va? Ja, det förvånar mig inte. Det vet jag faktiskt inget om. Men det är jo, visst, på några böcker där. Ja, visst. Så var det ju. Det betalades det där... nog inte i japanska yen. Nej, det var väl så, va? Inte ryska rubeln heller. Nej, men så. Nej, jag vet inte. Jag vet inte heller, alltså. Undrar om det här med bok, alltså titlar och böcker,
Det är lite som konst det där, tror jag, Hunter Biden, han får en halv miljon dollar för en tavla som han gör på 2 minuter. Mm. Och de här böckerna, de köps ju upp då liksom. Och, ja, det är ganska enkelt sätt. Samma med frågor. Ja. Bokkontrakt och konst, vet du. Mm. Men det är väl ingen som... Om jag vill köpa en tavla och det här för 300 miljoner, det löpte i oss, eller? Ja. Vem kan säga, och du betalar ett jävla överpris, då får jag inte göra det. Mm. Ja, nej, det är konstigt alltså. Ja. Och kungafamiljen då, nya bilder och... Finns det dollarvaluta inblandad i det här med Silvias stiftelser och såna här grejer? Gör det? Nej, just de här kungastiftelserna är begränsade till bara svensk valuta. De vill bara ha i mynt, ja, håller inom familjen. Ja, i mynt. Ja, de håller inom familjen. En ren familjeangelägenhet alltså. Mm. Ja, man vet ju inte. Det är så mycket tok nu för tiden, hörru. Ja, det är mycket tok i det. Och som sagt, 4 anhållna efter razzia utreds för grovt insiderbrott. Alltså. Mm. Ja, Stockholmsbörsen. Undrar som sagt om de har handlat med dollar. Ja, jag får forska det. Jag har ingen aning. Ja, nej, alltså igen. Alltså, jag vet fan inte vad jag ska... Det är som det är bara. Det är som det är nu alltså. Ja. Det verkar snårigt. Och Nasdaq. Vem är det som äger den då? Ja, det vet inte. Jag har ingen aning faktiskt. Men det är svårt som fan det där alltså. Och ja. Sen har vi en klimataktivist. Nej, klimataktivisten Tina. Ja, de sätter det på motorvägar och sådär. Och, ja. Ja, hon blev dömd 2 gånger och hans familj vill inte prata med henne längre. Och så. Alltså, ja, titta, jag skriver, min kommentar till det är vilseledd välvilja i ett nötskal. Ja, jag betvivlar, alltså... jag betvivlar inte hennes goda intentioner och välvilja. Och henne, hon tror hon gör rätt alltså. Mm. Det är helt, hon är övertygad om att det är klimatet och så. Vi betvivlar inte hennes men man får det. Inte vara men utan en korrekt helst, problemformulering. Ja. Alltså. Då är det bara... Ja, man kan ju inte säga så här, jag tror på det här miljöhoten och så vidare. Och det där med ekonomin begriper jag mig inte på. Mm. Nähä. Mm. Men vi säger så här, det är samma intressen bakom ekonomifrågan och miljöfrågan. Mm. Det är ju så. Men du tar ställning i det ena och det andra, det förstår du inte på. Mm. Men det är som sagt, tänk om du för första kan verka till ledning för andra. De beter sig så här i ett sammanhang otvetydigt. Mm. Men just när det kommer det här, skulle de bli jättesnälla och trevliga. Så naiv får man inte vara alltså. Nej. Och det är just de här naiva människorna som det här närmaste året kommer att rikta sig till, skulle jag misstänka, med opinionsbildningar och sånt. Därför kommer det bli, ja. Och igen, med det sagt, alltså, är man med på ballen någorlunda, vilket vi nog får anse att vi som tittar på det här och vi som pratar om det här. Man får se det som så att det som kommer nu, det är för att ge oss föda som vi kan föda dem här med. Mm. Argument liksom. När de, det är ju det liksom. Ja, alltså jag kommer försöka se det så för annars... Utveckla våra egna pedagogiska färdigheter alltså, främst. Det är faktiskt lättare, det är lättare att utveckla dem än andra. Alltså, jag sa inte att det var lätt att utveckla dem. Nej. Men det är lättare att utveckla sina egna än andra. Alltså. Ja. Den 1 december 2023 så kommer en ny lag att träda i kraft alltså. Och det handlar om utländska direktinvesteringar. Och ja, det är speciellt alltså. Och syftet med den nya lagen är att hindra att värdefull teknik, information eller strategiskt viktiga fastigheter kontrolleras av främmande makt på ett sätt som inte är önskvärt, skriver riksdagen på sin hemsida. Ja, Storbritannien och Schweiz får del av personuppgifter. Kan det ha med banksystem att göra, tror ni? Inte möjligt. Mm. Vad var Annika Falkengren där resten av sväng? Ja, hon var det. Ja, hon var ju det. Ja. Mm. Var det.
Ja, förslaget innebär att även underrättelse- och säkerhetstjänster i Storbritannien och Schweiz får direktåtkomst till vissa personuppgifter för att förhindra terroristattentat och andra terrorbrott alltså. Ja. Vet du vad de har det i Kina då? Vad då tänkte du på? Nej, det är med företag och såna här saker och hej och hå. Där måste alla sådana företag, de måste samarbeta med kinesiska säkerhetsapparater. Mm. Det är lag på det. Och det gäller alltså även personer som inte är juridiskt, ja, kineser. Det är inte juridiskt. Ja, det är ju konstigt, hör jag. Ja. Att de tänker så där. Ja, misstänksamma jävlar. Det är kontrollerande, kontrollbehov. Ja, jävla noja liksom. Mm, helt klart. Paranoida är de troligtvis. Det är fan helt uppenbart ju. Ja. Det är svineri nästan, va? Snudd på, snudd på. Ja, men lite så. Och sen producerar de gärna också då. Jag tänker på ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis. Ja. Ren producerar. Ja, precis alltså. Mm. Och kineserna är inte så där jätteförtjusta i det här med... Ja. Det här med Kinas och Indiens intellektuella potential som Ukraina har så att säga kritiserat. Det var ju någon indier som svarade, ja, det är därför vi är på månen och ni står i ett minfält. Ja. Man kan väl säga att ja, opinionen här i världen, den är nog inte på djupa statens sida. Nej. Och vet du vad? Alltså, mer pengar ska stoppa spelfusket, skrev DN en dag igår. Ja. Och då undrar ju vi som invånare i ett internationellt erkänt världsledande land för Stockholms byråkrati alltså, och regade fotbollsmatcher då, så vet man ju inte om man ska skratta eller gråta längre åt det här pilsnerfilmshumorn alltså. Mm. Så här skriver man också: just uppgjorda matcher inom olika idrotter där det samtidigt satsas pengar har varit ett ökande problem. Avsikten är dessutom att förstärka tillsynen över spelmarknaden för att även stänga ute så kallade olicensierad spelverksamhet. För att även stänga ut det så kallade olicensierade spel. Vad är det för någonting konstigt? Alltså? Det vill säga spelbolag som egentligen inte har tillstånd att bedriva verksamhet i Sverige. Men då kan de ju vara på Malta. Eller vad som helst. Ja. Uppgjorda idrottstävlingar och annan form av matchfixning strider mot idrottens grundläggande värderingar. Och, alltså jag trodde värderingar var personliga, men du får ursäkta mig. Alltså nu ser jag ju här att jag fattar fel alltså. Ja. Ja, du är lite trög i en del frågor faktiskt. Och det här är ett allvarligt hot mot idrottens framtid. Ja, det med bröd och skådespel, det kom ju som starkast under vissa tider under paradigmen alltså. Mm. Och förstärkningen av Spelinspektionens arbete bidrar till att skydda det svenska idrott från att undermineras av organiserad brottslighet, säger idrottsminister Sankt Jakob Forssmed, kristdemokrat, i ett pressmeddelande. Det är klart det ska vara en högkyrklig och hantera de här frågorna. Avsikten är ett fördjupat samarbete med Finansinspektionen, där Finansinspektionen ska öppna för att blockera betalningsförmedling till och från olagliga aktörer. Ja. Dobbel och tärning i djävulens gärning. Ja. Det fick man lära sig när man seglar på Donsö-tankbåtar. Vad Donsö? Vad är det för något? Det var något jävla... Donsö nu utanför Göteborg. Ja, det är sån här... Jag har sån här... Ja, det var sån här med svarta rockar där då, eller? Men så här, ja, just det. Ja, jag ser inte att alla var sådana, det var, men det fanns ett flertal. De var oerhört religiösa när de var hemma. Jaha. De var inte lika religiösa ute till sjöss. Nej, precis alltså. Då var det faktiskt, och det var flera än en. Ja. Ja, det jävla hycklandet i det här landet, det är något helt makalöst. Det är just det här du läste om spelfusk. Det är sånt jävla hyckleri som man kräks ju. Ja.
Jag fattar allvarligt talat inte ens att folk orkar titta på idrott. Nej, jag har ju liksom aldrig varit någon i, så jag har alltid förstått det. Och nu förstår jag det ännu mindre. Mm. Och jag har aldrig liksom tyckt om att spela heller. Så jag har alltid varit helt måndag när det gäller idrott. Ja. Jag gjorde några försök där i skolan. Vet du, man kallar Ingmar Stenmark och Björn Borgen. Alltså, med, alltså det, efter en stund så blir det så tråkigt. Ja. Det, ja. Aldrig varit mindre. Ja. Ja. Som sagt, det är ganska så mycket saker som hänger samman nu. Alltså. Och det här är ju inte liksom skitsvåra pussel. Jag tycker inte det. Mm. Och när man skriver i Svenska Dagbladet att Magdalena går från oklarhet till oklarhet alltså. Mm. Ja. Och det är ju, här är ju inte ägnat att skapa förtroende för någon politiker. Det är ju rena skiten helt enkelt. Mm. Och, alltså den de skriver upp, det är väl Jimmy? Ja, lite grann. Eller skriver upp och skriver upp, jag vet inte. Ja, men så de inte skriver ner lika mycket som de andra. Men det kanske ska vara, det måste finnas någon form av septiktank där som man måste... Ja. Någon måste tro liksom. Det kan ju bli lite, de här 80% kan ju bli några stycken liksom. Som, det är bra om man har ordning på dem sådär alltså. Mm. Så är det ju alltså. Ja, jag vet inte, konstigt som fan att det står upp helt enkelt. Men då har vi en för Svenska Dagbladet så att Ebba Busch hade mått bra vid lyckad debatt. Och de avslutar ju så här. Busch skulle mått bra av en stark debattinsats. Nu var kanske det mest minnesvärda från Kristdemokraternas partiledare i debatten att det var hon som drog igång applåderna för Jimmy Åkesson. Mm. Börs som brukade äga scenen, nu är rollen som hängiven hejarklacksledare. Ja. Jimpan fixar biffen. Ja, man hemligstämplar alltså avtalet mellan Torsboda och kineserna. Man pratar aldrig om globalister. Nej. Och man, ja. Inte skuldmättnad, inte telekominfrastruktur, inte kraftproduktion. Ingenting av vikt. Nej. Ingenting av de mest fundamentala omständigheterna i ett samhälle pratas då. Politisk nivå. Inget. Ja, nej, det är som det är nu. Det är en fruktad myra som har upptäckts i Italien. Det är en eldmyra. Pissemyra, gäller mig också. Ja, jag vet inte. Det ser ut som vanliga pissemyror som jag har också. Jag satte mig i ett sånt bo när jag var liten en gång. Ja, farmor och farfar är på landet. Jag kommer ihåg den i då. Jag kan inte ha varit gammal. Jävlar, sätt det aldrig ett sånt myrbo. Ja. De tar inte hänsyn till att man är liten och inte begriper bättre. De bits. Mm. Ja. Ja. Mm. Och PLO hatar judar. Ja, det är klart han gör. Ja. Eller, ja, det vet jag. Ja, det gör det. Men de är ju antisemiter då tydligen. Ja. Men jag tror fan att de flesta som är med i PLO, de är semiter de också. Mm. Är de anti sig själva nu då? Eller hur fan fungerar det här? Ja. Ja, nej, det blir ju ett spektakel att studera det där. Mm, faktiskt. Och när det gäller den regionen så har jag sagt det en gång, jag säger det en gång till. Mm. Netanyahu där. Enligt han så har det aldrig funnits någonting annat än den djupa staten i Israel. Nej, så är det ju. Mm. Jag misstänker att han vet vad han pratar om. Ja, jag tror det också faktiskt. Mm. Mm. Och Google sitter i skiten. Gör då. Mm. Men där ska man också säga så här, det har blivit uppenbara förändringar både i Facebooks algoritmer och i Googles, som sagt, det pratade vi om senast här. Det... Mm. Och Google har inte så stor koll på, men Facebook definitivt, att det händer saker och ting. Det gör det, alldeles säkert. Och nu är alltså Google stämda då. Mm. Och jag menar, de här jävla fact-checker, så länge som var det man såg en sån.
Jag vet inte. Till ålder. Ja. Jo, nej, men det konstigt. Ja. Men ja. Det är väl Google ska på ett olagligt sätt ha missbrukat sin makt för att bli ensam herre på täppan inom internetsökningar. Men vad konstigt när hela jävla världen drivs av konkurrens. Mm. Det var jävla udda att de gjorde så. Mm. Vad tur de inte kom på det här och började utnyttja det på något otillbörligt sätt. Alltså. Mm. Konkurrens, vinstmaximering och egen nytta, det är grunden för allting. Och så ska vi bli förvånade då över att Google försöker få monopol. Och EU-parlamentet lagstiftar för att man ska sälja barn. Embryon. Ja. Ja, det börjar ju bli riktigt bra det här. Ja, visst. Faktiskt, det får man ju säga. Det är en avskyvärd artikel, men det är ju riktigt bra det. Ja. För det är sånt som behövs till. Ja, men jag kommer igen nu för helvete. Nu blir det lagstiftning om att sälja fosterdelar i EU. Överstatlig. Men undrar om EU-reglerna kommer gälla här i Sverige också då? Så vi börjar sälja fosterdelar också nu? Ja. Inte för att vi inte redan gör det troligtvis. Nej. Det är inblandade i lite så någonstans överallt. Så är det ju. Men det är det jag vill, ja. Är det någonting som ska kunna få folk att kvickna det, så är det väl. Alla skändligheter riktade mot barn. Mm. Ja, vi får se. Alltså, punkten. Ja. Det är en rätt mångfacetterad grej det här, alltså, det måste man säga. Jo, ja. Mm. Jaha, med det så kan vi väl säga att vi har gått ett varv då, eller? Ja, men det har vi gjort, va? Ja, alltså, jag vet inte ens. Ja. Jag hittar inte ens längre ner på min dator. Den går inte så långt, liksom. Det kommer Swedish Kings of Cyber War hittar vi, där. Ja, just det. Den kommer där. Men det har vi redan tagit där. Ja. Den har alltså översatt. Jag vet inte svensk. Om Åkesson du pratar. Det där är ju liksom. Det spelar ju ingen roll vad han säger, att de säger andra pratar strunt. Liksom. Det, ja. Åh, nej, den politiska teatern i det här landet, den är ju tunnare än någonsin. Mm. Helvete, den är bedrövd. Ja. Blaskig och smaklös. Mm. Lämnar möjligtvis en fadd smak. Ja, men typ. Men. Ja. Tack ska ni ha allihop. Precis så, ja. Ett fantastiskt stort tack till er alla. Och ha förtröstan. Det här kommer bli en helt sinnessjuk resa. Alltså. Ja. Då, det kan man säga så här. Det är inte många stenar som förefaller slippa undan en vändning. Nej. Här lär vändas. Mm. På djupa stenar också. Och jag tror inte det är så stor idé att fråga efter bevis eller lösningar. Det här handlar inte om det, det handlar om folkbildning. Mm. Det är en stor pedagogisk process. Mm. Och den går inte att göra. Och ska man hålla på med folkbildning, så är det ju bara att fråga sig varför man gör det. Mm. Det är alltid bra att veta varför man gör det man gör. Ja, det är i alla fall sällan någon större nackdel. Det är alltid bra att känna. Det är alltid bra att känna så här. Mm. Mm. Faktiskt, ja. Ja, otroligt speciellt det här just nu. Mm. Mer speciellt än någonsin faktiskt. Ja, faktiskt. Mm. Ja, med det, kära vänner, så önskar vi er en fantastiskt trevlig helg. Ja. Gör vi. Mm. Och sen återkommer vi alltså senast på måndag. Mm. Och nästa vecka. Den kommer möjligtvis att vara lite mer händelserik än den här veckan. Som ändå var mer händelserik än den förra veckan. Ja. Ta-da! Ja. Kära ni, tack för allt ni gör. Och så hörs vi senast på måndag. Trevlig helg.